Hej, jag heter Johan Madsson. Jag är forskare, fysiker närmare bestämt. Och nu tror ni kanske att vi forskare vet nästan allt om varför världen ser ut som den gör. Det stämmer faktiskt inte riktigt. Vi tror att världen ser ut som den gör för att något händer när ljus träffar en elektron. Men vi vet inte exakt vad. Vi tror att vi kan se världen för att något händer när ljus kommer in i våra ögon och kickar till en elektron. Men exakt hur det går till, det vet vi inte. Vi vet inte, för ingen har någonsin sett en elektron röra sig. Ingen har varit tillräckligt snabb. Inte förrän nu. Fram tills nu har våra experiment varit ungefär som att gå på en teaterföreställning och se alla skådespelarna komma in på scenen. Men sen går ridån ner och där sitter vi forskare och tittar på en ridå ända till föreställningen är slut. Då först går ridån upp. Och skulle det vara en Shakespeare-pjäs så ligger antagligen alla skådespelarna döda över scenen. Och vi måste försöka gissa. Vad var det som hände? Vad var det som hände när vi bara såg ridån? Jag är fysiker, jag är frustrerad. Jag vill se elektronernas föreställning. Jag vill se deras pjäs. Jag vill se dem röra sig inuti atomer och molekyler. Jag vill kunna knuffa till dem och styra dem. Kontrollera deras rörelser. För att göra det var jag tvungen att sätta ett världsrekord. Jag var tvungen att skapa världens kortaste ljuspulser. Men räcker det? Räcker världens kortaste ljuspulser för att kunna filma elektroner? Då måste vi veta hur fort en elektron rör sig. Det tar faktiskt bara 150 attosekunder för en elektron att röra sig ett enda varv runt en atom. Och en attosekund, det är fruktansvärt kort tid. Det går faktiskt lika många attosekunder på en enda sekund som det går sekunder på dubbla universums ålder. Det är på den här tidsskalan elektronerna lever sina liv. Det är så snabb jag måste vara om jag vill filma dem. Men elektroner är inte bara små och snabba. De beter sig också väldigt märkligt. Inte alls som tennisbollar och andra föremål som vi är vana vid. Du kanske funderar ibland över vilken väg du ska gå när du går hem. Vilken är den snabbaste vägen idag? Det kanske inte alls är samma som det var igår. Elektronen bör inte tänka på det här. Den tar alla vägar samtidigt. Sen väljer den efteråt, när den kom fram, vilken väg den egentligen tog. Den här förmågan elektronerna har att ta flera vägar gör att en bild av dem ser lite speciell ut. Det här är min bild på denna fantastiska partikel som gör att världen ser ut som den gör. Som gör att vi kan se världen. Den här elektronen har varit överallt samtidigt. Men sen valde den att inte gå alla vägar. I bilden ser ni svarta ringar till exempel. Hit valde elektronen att den inte ville gå. Jag utnyttjar den här förmågan som elektronerna har att vara överallt samtidigt tillsammans med världens kortaste ljuspulser. Till att styra dem, till att filma dem, till att kontrollera hur de rör sig. Och nu äntligen kan jag se när de guppar runt i ett ljusfält. Genom att ta många bilder i snabb följd efter varandra kan vi se hur de rör sig. Och äntligen har ridån gått upp. Äntligen kan jag se elektronernas pjäs och lära mig mer om varför världen ser ut precis så som den gör. Tack!